Allihopa. Hej, tjena, hur är läget? This is Welsh ASMR 82. Hey, how you doing? So, I'm gonna carry on learning from this book. It's a really good book. And I've never really worked all the way through it like I have other books. This is still kind of fresh for me. Section talks about adverbs of location, direction, and origin. So Bill sätter där, han åker dit, han går då därifrån. So I've got all the sets, I know most of them, but I forget ute, uppe, the difference between ut, upp, and ute, uppe. So this is where you are, this is where you're going. And this is where you're coming from. Här, hit, härifrån. Var, vart, varifrån. Hemma, hem, hemifrån. Borta, bort, bortifrån. Inne, in, inifrån. Ute, ut, utifrån. Uppe, upp, uppifrån. Nere, ner, nerifrån. Framme, fram, framifrån. Han ska till Lund imorgon. Han ska hem. Also you can say, dit in. I've never seen that before. Där nere, där borta. Där tin. Dit in. Where? So, where is var or vart? If there's motion. Then something I'd forgotten. It's a relative clause. A relative pronoun is där. Ett bra konditori där han kommer att få bakelse. En stor nöjespark där det finns underhållning. Ett konditori dit vi kan gå. En nöjespark dit vi kan åka. Där is used for there. As well. Det ligger många affärer där. Make up questions with var, vart. To which the following are the answers. Mariana ligger på sjukhuset. Var ligger Mariana? Janne åkte till Mallorca. Vart åkte Janne? Han bor på söder. Var bor hon? Han skickade ett vykort till Åmål. Vart skickade han ett vykort? Polisen står utanför banken. Var står polisen? Okay, should we read a dialogue? I read it earlier on. And it's very cheeky. See if you agree with me. Bill is finding his way around Göteborg. Ursäkta mig, kan du hjälpa mig? Jag har gått vilse. Oj då, visst kan jag hjälpa dig. Vart ska du någonstans? Till Liseberg. Jag trodde att det var här någonstans. Nej, Liseberg ligger åt andra hålet. Vänd om, korrekt fram tills du kommer fram till Poseidon. Den stora statyn i slutet av avenyn. Ta till vänster, där. Och gå tills du kommer till trafikljusen vid gatukorsningen. Därifrån kan du se Liseberg på din högra sida. Tack så mycket. Jag kom till Göteborg i morse. Du kanske kan rekommendera några andra svärdheter. Låt mig tänka. Jag tycker att paddan är ett måste när man är i Göteborg. Paddan, vad är det? Det är en sightseeingbåt som du kan åka och se Göteborg från vattnet och samtidigt få reda på intressanta saker om Göteborg
och dess historia. Det låter ju jättebra. Ligger det långt härifrån? Inte särskilt. 10 minuter högst. Tack så mycket för all din hjälp. Jag kanske kunde bjuda ut dig på middag ikväll som tack för hjälpen. Det låter trevligt, men jag tror inte att min man skulle tycka om dig. Nej, det är klart. Jag borde ha förstått att du var gift. Du som är så trevligt. Trevlig. Bill is very cheeky. So I didn't know. Gato korsning. I can guess it, I guess. Pattern. Om du bor i Göteborg, pattern, det är verkligen, det är real. Eller inte. Jag vill veta om det är en sak som du kan göra. En sightseeing board. Måste ha varit en samtidigt. Få reda på, to find out. Did not know that. Få reda på. Historia är jättebra. Långt härifrån. Särskilt. Forgotten it, but yeah. Especially, particularly, särskilt. Högst bjuda, tack, man, gift. Ta till vänster på vänster sida. Rakt igenom, tvärs över. Go straight through a crock, tvärs across. Du följer den gatan förbi kyrkan innan du kommer till nära, i närheten av, intill vicinity, i riktning mot, runt, längs. Små pengar. Kan du växla en femma i en kronor? You change a 5 kronor into 1 kronor. And then, I don't know if this is a real place. Do you recognize it? Is it Göteborg? Konstmuseet. Stadsästen. Konserthuset. Skandinavum. Mega butikscentrum. Hedan. Kungsportsplasteri. Grönsakstorget. Grönsakstorget. Oh yeah. Map of central Göteborg. Look at the map above. Bill is standing outside the central station. Give him directions in Swedish to Norsta Storiet. Var ligger centralstation? Drottningtorget, Nordstationtorget, shopping center. So we're standing outside at, say, something like, ta till vänster. Kungsportplatsen,
100 öre is 1 krona, kronor. Swedish currency has the following denominations, coins, mynt. 50 öre, 1 krona, 5 kronor, 10 kronor. Notes, sedlar. 50 kronor, 100 kronor, 500 kronor, 1000 kronor, 10,000 kronor. Notice the names of coins and notes. 50 öre. 50 öre coin, 1 krona, ja såklart, 5 krona, 20, 1, 20, 50 lapp, 100 lapp. Prices are expressed as follows, 150, 1,50, 8,90, 8,90. Säga hej då.